Så, god middag, varmt välkomna till den här pressträffen med mig, Adam Marttinen från Sverigedemokraterna och Ingemar Kihlström från Kristdemokraterna. Vi kommer idag redogöra för en del av regeringens i samspel med Sverigedemokraterna då arbete med att förbättra kriminalvårdens kapacitet och också presentera en nyhet om den utredning om att hyra anstaltsplatser utomlands som regeringen har beslutat om idag. Och allt detta sker förstås i ljuset av det metodiska arbete som vi nu bedriver sedan ett drygt år tillbaka med att trycka tillbaka inte minst då den systemhotande grova organiserade brottsligheten, och vi gör det på tre fronter förstås: slå mot det grova våldet, alltså skjutningarna och sprängningarna, strypa den kriminella ekonomin och också bryta rekryteringen av barn och unga in i gängen. Och i alla dessa avseenden har förstås kriminalvården en väldigt väsentlig roll. Ja, det är ingen nyhet att beläggningssituationen i kriminalvården är ansträngd sedan flera år tillbaka. Den ökning av beläggningen som vi hittills har sett förklarats både av ett ökat inflöde och av lägre straff och häktningstider. Vid regeringsskiftet 2014 fanns det en god marginal mellan behovet av och tillgången till platser i häkten och anstalter. Men efter 8 år, vid regeringsskiftet 2022, var läget ett helt annat. I oktober 2022 uppgick den totala beläggningsgraden till 96% av alla tillgängliga platser. Om bara fasta platser räknas rör det sig om en beläggningsgrad på 112%. Och trenden har fortsatt. I november 2023 har beläggningsgraden i genomsnitt varit 99%, trots ett intensivt arbete med att öka platskapaciteten. En sån hög beläggningsgrad är förstås inte hållbar. När det gäller kriminalvården har vi alltså två realiteter att hantera samtidigt. Det ena är den grova organiserade brottsligheten som utmanar vårt fria och öppna samhälle. Det andra är att utbyggnaden av kriminalvården inleddes alldeles för sent av den tidigare regeringen. Vi måste alltså nu klara av att göra två saker samtidigt. Både trycka tillbaka de kriminella och samtidigt bygga ut kriminalvården kraftigt. Regeringens omläggning av kriminalpolitiken handlar om ett grundläggande perspektivskifte. Från gärningsman till brottsoffer och samhällets behov av skydd. Perspektivskiftet genomsyrar all regeringens kriminalpolitik, och det är en central del i detta arbete gäller straffen. Det handlar om att skydda samhället och också ge brottsoffer upprättelse. Därför måste straffen skärpas. Fler brott kommer att klaras upp och fler kommer att sitta i fängelse, och de kommer att sitta där längre. Regeringen genomför en översyn av straffskalorna och påföljdssystemen med bland annat skärpta straff för våld och sexualbrott, dubbla straff för gängkriminella, och från årsskiftet kommer minimistraffen dubblas för brott som möjliggör skjutningar och sprängningar från 2 till 4 års fängelse. Vi ser också över reglerna om villkor i frigivning och att minska den så kallade mängdrabatten. Samtidigt ska fler brott klaras upp och lagföras när brottsbekämpningen får tillgång till nya verktyg som hemliga tvångsmedel utan konkret brottsmisstanke, anonyma vittnen och visitationszoner. För att nämna några exempel. Sammantaget innebär det att fler kriminella kommer att lagföras och avtjäna straff i fängelse och under längre tid än idag. Regeringens pågående omläggning av kriminalpolitiken kommer därför att öka trycket på en redan pressad kriminalvård. Varsågod, Adam. Tackar. Kriminalvårdens utbyggnad behöver möta det expansionsbehov som reformerna i Tidöavtalet medför. Preliminära bedömningar som kriminalvården lämnade till regeringen i april indikerar att det kommer behövas åtminstone en fördubbling av antalet platser jämfört med idag. Kriminalvården fick i juni därför regeringens uppdrag att ta fram en ny utbyggnadsplan som också tar hänsyn till behoven till följd av reformer som aviserats i Tidöavtalet. Denna nya utbyggnadsplan lämnas den 15 december, det vill säga redan nu i morgon. Men i september fick regeringen en första redovisning som bland annat visade att bara förtätning och dubbelbeläggningar, det vill säga fler än en intagen i varje rum, kan ge upp till 2100 nya platser, vilket motsvarar 56 stora anstalter och ett stort häkte. Detta är ett mycket välkommet besked.
En omfattande utbyggnad av kriminalvården pågår redan och det är helt nödvändigt. Det är uppenbart att utbyggnaden måste fortsätta med full kraft. Kriminalvårdens anslag har därför stärkts kraftigt för att säkerställa att den planerade och påbörjade expansionen kan fortsätta. Regeringen har i budgetpropositionen föreslagit omfattande anslagstillskott till kriminalvården den kommande perioden. Redan under innevarande budgetår har regeringen gett kriminalvården ett tillskott om sammanlagt 700 miljoner kronor och i höständringsbudgeten. 2024 föreslås ett tillskott på närmare 1,5 miljarder kronor. Sammantaget beräknas kriminalvårdens anslag öka från 14,1 miljarder kronor till 22,6 miljarder kronor mellan åren 2023 och 2026. En omfattande expansion pågår också inom kriminalvården. Kriminalvården har påbörjat ett arbete med att planera för att bygga 4 nya stora anstalter i Trelleborg, Kalmar, Norrköping och Värnamo. Men att bygga nya platser, det tar tid. Därför jobbar myndigheten också med att dubbelbelägga bostadsrum i så hög utsträckning som möjligt, förtäta befintliga anstaltsområden och hitta nya platslösningar allt eftersom. Regeringen har också hittills godkänt ett stort antal hyresavtal över hela landet, vilket skapar över 1100 nya platser i kriminalvården runt om i hela landet. Utöver detta är Sverigedemokraterna och regeringen överens om att mer behöver göras. Tack för det. Ja, förutom att skapa fler nya platser så behöver också kapacitet skapas på andra sätt för att underlätta för kriminalvården. Och det finns inte en enskild åtgärd som kommer lösa platsbristen, utan vi måste arbeta på flera fronter samtidigt. En väldigt viktig del handlar förstås om att fler dömda som annat medborgarskap än svenskt ska avtjäna sina fängelsestraff i sina hemländer. Och regeringen arbetar därför med att försöka åstadkomma olika bilaterala kontakter i syfte att öka möjligheterna för kriminalvården att överföra straffverkställigheter i större utsträckning än idag. En annan fråga gäller förvar, alltså de låsta boenden som Migrationsverket ansvarar för. Idag tar kriminalvården hand om förvarstagna som av olika skäl inte kan vistas på förvaren. Regeringen har tillsatt en utredning som handlar om att få till modernare och mer ändamålsenliga regler för förvar. Och bland annat ska utredningen ta ställning till om Migrationsverket bör få utökade befogenheter vid arbetet på förvaren. Sådana åtgärder skulle kunna minska behovet av att föra över personer som tagits i förvar till kriminalvårdens lokaler. En stor utmaning för kriminalvårdens expansion handlar också om kompetensförsörjningen. Kriminalvården har därför haft i uppdrag att identifiera åtgärder som kan minska personalbehovet, till exempel genom att automatisera fler processer. Det här ingår nu också som en del i det uppdrag i den nya utbyggnadsplan som ska redovisas imorgon. Regeringen har också gett kriminalvården och Arbetsförmedlingen i uppdrag att redovisa sina gemensamma insatser för att stärka kriminalvårdens kompetensförsörjning. Och det är ett uppdrag som ska redovisas i mars nästa år. Och så då till beslutet som regeringen har fattat idag, nämligen en utredning om att kunna hyra anstaltsplatser utomlands. Syftet med uppdraget, det är att få avtal på plats som möjliggör för Sverige att hyra anstaltsplatser utomlands och på det sättet avlasta kriminalvården här hemma. Uppdraget har förstås flera olika delar, men övergripande så handlar det om att utreda dels de juridiska förutsättningarna för det här, dels vilka kostnader som är förenade med det och dels ett stort antal mer, ska vi säga, praktiska organisatoriska frågor. Och det handlar bland annat om ansvarsförhållanden mellan Sverige och mottagande land, hur kompetensförsörjning ska lösas och hur intagnas rättigheter och skyldigheter ska kunna säkerställas. Det handlar också om vilka kategorier av intagna som kan vara aktuella för att avtjäna sina straff utomlands, hur transporter ska genomföras, vilka befogenheter personalen ska ha, hur journalföring ska hanteras och så vidare. I uppdraget ingår också att bedöma behovet av och föreslå nödvändiga författningsändringar som behövs för att ett genomförande ska vara möjligt. Vi vill också att utredaren, om det är möjligt, ska presentera förslag till avtal med en eller flera stater som har bedömts vara lämpliga utifrån kapacitet och rådande anstaltsförhållanden.
Man kan säga att uppdraget är på det sättet väldigt praktiskt och konkret utformat. Det här uppdraget ska redovisas den 16 december nästa år. Och efter det så avser vi att arbeta vidare med frågan så skyndsamt som möjligt. Enligt uppdraget så ska utredaren ha nära dialog med regeringskansliet under arbetets gång. Och det betyder att identifierade behov på det sättet kan omhändertas under utredningens gång. Allt för att då så att säga vinna tid i den här processen. Utöver nära dialog med regeringskansliet ska utredaren också ha ett nära samarbete med kriminalvården. Utredaren ska även vid behov samråda med andra relevanta myndigheter. Och också under arbetets gång beakta förstås de erfarenheter som har gjorts i andra länder, bland annat Norge och Danmark, i samband med de här ländernas arbete med anstaltsplatser utomlands. Att hyra anstaltsplatser utomlands kommer naturligtvis inte ensamt att lösa platsbristen i svensk kriminalvård. Men i det läge vi nu befinner oss och när vi blickar framåt så måste vi vara beredda att pröva nya vägar. Och det här är en av flera åtgärder som skulle kunna avlasta myndigheten. Utredare blir Mattias Wahlstedt som är kanslichef och biträdande avdelningschef vid Polismyndighetens rättsavdelning. Tack, det var vad vi tänkte säga. Och nu lämnar jag över till Erika Wide för att hantera eventuella frågor. Ja, vi börjar med TT. Ja, jag undrar, vad innebär det här med andra jämförbara länder egentligen? Kan ni ge några exempel? Du tänker att utredaren ska titta på andra jämförbara länder? Ja. Vad innebär det? Vilka länder menas? Om vi tittar i vårt närområde så har väl Norge, Danmark, vi talade tidigare här när vi förberedde oss om Belgien, ett antal länder i Norden och Europa som har erfarenheter av att hyra anstaltsplatser i andra länder. Ja, så, men man ska inte rikta in sig på ett specifikt, så att säga, andra länder som, alltså, där anstaltsplatserna ska kunna ligga då, eller? Ja, i uppdraget så formuleras det som att, ja, nu svarade jag på frågan vilka andra länder har erfarenheter av att hyra anstaltsplatser utomlands, och de ska förstås utredaren titta på vad de gjort för erfarenheter. Men om man vänder på steken, när utredaren i ljuset av de erfarenheterna ska se efter möjliga länder där Sverige skulle kunna hyra anstaltsplatser, så står det i uppdraget närområdet, inte närmare definierat, men man kan väl tänka sig Norden, Europa. Och det är väl också där framförallt som erfarenheterna finns i andra jämförbara länder som har hyrt anstaltsplatser utomlands. Norden och Europa. Kommer man att ha några kontakter med de här andra länder, så att säga, potentiella länder som man ska teckna avtal med under utredningens gång, eller kommer ni göra det, eller utredaren? Utredaren har ju på det sättet ett väldigt praktiskt orienterat uppdrag. Förstås så ska han gå igenom de rättsliga förutsättningarna för det här och också löpande dela med sig av sin analys till regeringskansliet så att man kan arbeta med de rättsliga förutsättningarna för att vinna tid. Men som vi sa här så i uppdraget ligger ju att försöka komma så långt som möjligt i att teckna avtal eller ta fram avtalsutkast med länder som skulle möjliggöra det här. Och det inbegriper förstås att utredaren måste ha kontakt med andra länder. Mm. Och till sist då, när skulle ett sånt här hyresavtal kunna vara på plats? Ja, det är ju en fråga som utredaren så att säga måste besvara. Det kommer ju framgå av de kontakter utredaren har med andra länder. Men vår gemensamma ambition är ju att det här ska ske så snart som möjligt. Uppdraget löper på då till december nästa år. Som jag sa så ska utredaren ha kontakt med regeringskansliet under gång så att vi kan ta hand om rättsliga frågor när de uppkommer, så att säga, för att inte behöva påbörja de processerna efter att hela utredningen är avklarad. Och förhoppningen är ju att utredaren vid den tidpunkten ska ha med sig, så att säga, konkret underlag tillbaka som gör det möjligt att skyndsamt gå vidare. Men nu spekulerar ju jag. Det beror ju kort sagt på vad utredaren kommer fram till. Men vår gemensamma ambition är ju att det här ska kunna, så att säga, förverkligas under den här mandatperioden naturligtvis. Ja, tar vi det igen. Ja, vilka kategorier av fångar är det som kan omfattas av det här förslaget? Gäller alla eller kommer ni rikta in er på några specifika grupper?
alltså livstidsdömda. Hur kan alla som får en fängelsedom i Sverige kunna hamna utomlands, eller kommer det bli någon avgränsning? Det korta svaret på frågan är att det ingår utredarens uppdrag att också identifiera vilka kategorier av intagna det kan handla om. Men vad vill ni så att säga? Ni lämnar in oss önskemål till utredaren? Det gör vi faktiskt inte i uppdraget. Sen kan vi säkert vara en av våra tankar om det. Men jag vet inte om ni vill kommentera det på något sätt. Men... Nej, jag tänker rent spontant korttidsdömda kanske inte blir ett fall för den här flyttningen, utan det leder till praktiska problem. Långtidsdömda är därmed kanske ett lämpligare objekt att flytta utomlands rent praktiskt. Man kan också tänka på de som ska utvisas efter sina straff, vilket också ingår som en del av tankarna kring det här. Att man på sikt också kanske kan utnyttja den här möjligheten för de som ska utvisas ur landet. Jag tror också det är viktigt att ta erfarenheter, precis som Gunnar var inne på, utifrån de länder som har genomfört redan då, till exempel Norge och Belgien. Vi har ett öppet mandat till utredaren, men det är klart att det är på en längre sikt. Men naturligtvis har vi ju en kapacitetsproblem just nu i kriminalvården. Så det där kan ju vara en ögonblicksbild vad vi behöver lösa då. Men erfarenhetsmässigt och det som sägs, så mandatet är öppet, men det är ju våra egna inspel, tankar om det hela. Bara ett förtydligande där. Vilka länder är det i första hand som ni ser som aktuella för att hyra platser i? Ja, men som sagt, det är den något amorfa formuleringen närområdet i uppdraget. Å andra sidan kan man säga att det ger väl ändå en hygglig vink vad det handlar om. Norden, övriga Europa. Den danska och belgiska erfarenheten handlar väl om att hyra anstaltsplatser i Nederländerna. Danmark har för sin del ingått ett avtal eller ingick ett avtal med Kosovo. Jag tror inte de har förverkligat det på det sätt de hade tänkt. Men så har vi tänkt i det närområdet. Och Norden och övriga Europa så att säga. Mm. Har vi några fler frågor? Ja, tar vi Sveriges Radio. Du som justitieminister, ser du några risker med att lämna över den här typen av verksamhet till andra länder? I sådana fall, vad? Ja, alltså jag ska komma till riskerna och svara rakt på det. Jag vill bara säga två rader om möjligheterna. Alltså man kan säga att det här är ju inte en politiskt helt oladdad fråga, men jag måste säga att ju mer jag tycker man går ner på djupet i den, så inser man att potentiellt sett skulle man kunna göra det här på ett väldigt bra sätt, potentiellt sett på ett väldigt dåligt sätt. Jag tror det handlar, och det tycker jag återspeglas också i det grepp som vi gör i de här direktiven till utredaren. Vi har ju ändå så att säga kammat igenom dem, apropå risker då, aspekter av det här som skulle kunna gå fel om man inte gör det på rätt sätt. Och det är ju förstås, vi ser vår egen lagstiftning ut på området, vilka justeringar behöver göras. Vem är det som konkret ska så att säga övervaka de här personerna? Är det svensk personal eller utländsk personal? Hur ser kompetensförsörjningarna, försörjningsfrågorna ut? Det finns både ska vi säga, rättigheter och skyldigheter i vår lagstiftning för personer som är intagna. Hur ska det tillgodoses så att säga, när man inte har dem i ett svenskt fängelse? Om jag tar ett väldigt högtravande juridiskt perspektiv på det, så kan man säga att de här frågorna har också prövats av Europadomstolen för mänskliga rättigheter, som ju principiellt inte reser några hinder alls mot att så att säga ha en verkställighet i andra länder, men däremot ställa upp ett antal krav så att säga för att det ska kunna göras på ett rättssäkert sätt som också respekterar grundläggande fri- och rättigheter. Och det är jag så att säga övertygad om att det går att åstadkomma så att säga, i varje fall teoretiskt. Nu återstår det att se, och det är därför det är viktigt också att betona utredarens praktiska det praktiska anslaget i uppdraget, att enda sättet att med säkerhet besvara den frågan, det är att se vad som kan komma fram i förhandlingar med andra länder. Jag tycker också den geografiska avgränsning som ändå görs, om vi återigen bara utgår från den belgiska danska erfarenheten när man har då hyrt anstaltsplatser i Nederländerna. Vi talar ju så att säga om demokratiska rättsstater som påminner väldigt mycket om Sverige.
men som eventuellt har en annan kapacitet i sina anstalter än vad vi nu har. Det är klart att det finns risker, men de är övertygade att det går om att det går att ta hand om på ett bra sätt. Det är det utredaren nu ska göra. Sen är vi öppna för att ta del av vad utredaren kommer fram till. Det är ju i den bemärkelsen ett öppet mandat. Vår poäng är ju att gå till botten med de här frågorna. Man kan ju också bara säga en sak till. Jag tror att när man kommer att titta närmare på de här länderna, Danmark och Belgien, kommer man också se andra erfarenheter som är blandade. En sån aspekt som är viktig för oss är kostnadsfrågorna naturligtvis. Det här måste ju också vara effektivt och rimligt från kostnadssynpunkt. Och där tror jag det finns blandade erfarenheter om man tittar på andra länder. Jag undrar om man då har personer som är i fängelser utomlands och det händer någonting på de här fängelserna. Lyder de här personerna under svensk lag eller det landets lagar då? Utan att gå in i detalj på det så kan man säga att det är ju en del av de frågor som utredaren nu ska så att säga reda ut. Och det finns väldigt konkreta aspekter av de frågor som inte bara handlar om vad händer om det skulle hända någonting utan också som sagt personalfrågor, befogenheter, ansvar för de personer som, alltså de anställda som så att säga, tar hand om svenska fångar och så vidare. Så att det finns legala frågor som måste så att säga, klargöras, det råder ingen som helst tvekan om. Det tror jag i och för sig att jag har gått hopp om att det låter sig göras, inte minst i ljuset av andra länders erfarenheter. Liberalernas landsmöte röstade ju ner den här idén om att hyra fängelseplatser utomlands bara för några veckor sedan. Nu är inte Liberalerna med här på den här pressträffen. Räknar ni med att de kommer att stå bakom en sån här linje? Ja, alltså det här direktivet i utredningen, det är ju så att säga förhandlat och samordnat på ett helt vanligt sätt så att säga. Så att Liberalerna står förstås bakom den utredning som vi nu tillsätter. Och varför är de inte med här? De hade inte möjlighet att vara med. Om man följer frågor på det får man nog kontakta Liberalerna. Ja, förlåt, vi tar GP där bakom. Både Danmark och Norge har ju dragit igång den här liksom resan tidigare. Men ingen av dem har ju... Danmark har inte kommit igång som de har planerat och Norge har slutat. Vad drar ni för lärdomar eller analysen liksom av att, ja, att de är där de är och inte, ja, vad drar ni för lärdomar av det? Ja, nej, men framförallt så drar man vid slutsatsen att det är möjligt, att det har fungerat även om det har skett till en stor kostnad för Norges del. Och sen så ingår det ju utredningens uppdrag att också beakta kostnadsaspekten. Så att det är möjligt, det ger ju hopp om att vi kan göra det för svenskt vidkommande också. Och om man sen beaktar just den situation som kriminalvården befinner sig i Sverige och de alternativ vi ställs inför om vi inte skulle utreda det här så tror jag att det är mycket, mycket attraktivt att utreda den här möjligheten och faktiskt gå vidare med förslagen som kommer. Jag tror också det att det finns en politisk viljeriktning som har saknats under 8 år att se hur kan man, vilka vägar finns det för att lösa kapacitetsbristen. Vi har ju under opposition efterfrågat just utredande faktorer för att se vad är det för möjligt. Och precis som Gunnar var inne på, andra länder, Norge, Belgien har genomfört det. De hade naturligtvis en situation att de inte kunde lösa den situationen på hemmaplan och då valde de en lösning. Vi har nu en situation där vi behöver se på alla möjliga vägar för att skapa kapacitet in i det. Vi utreder och så får vi se vad utredningen kommer. Och jag tror också, precis som Gunnar nämnde, att vi kan ta erfarenheterna både från Norge, Belgien och Danmark som är mitt inne i en process. Så jag tror inte vi ska ge deras svar på de frågor vi har. Ni har ju pratat om att det krävs minst en fördubbling av antalet liksom fängelseplatser. Hur många platser tror ni det här kommer handla om ni kommer få tag på det här sättet? Jag tycker det är svårt att överblicka riktigt här och nu. För att anknyta till den tidigare frågan så det finns erfarenheter i andra länder och de ska man naturligtvis ta del av och analysera noggrant. Och utredaren, vågar jag lova, kommer inte väja för några erfarenheter, vare sig positiva eller negativa erfarenheter. Samtidigt tror jag det är otroligt viktigt att göra jobbet när det gäller svenska förhållanden.
att se vad vi kan åstadkomma genom våra kanaler, våra så att säga, rättsliga samarbeten. Och det är först då som vi kommer kunna få en realistisk uppfattning om egentligen alla aspekter av det här för svenskt vidkommande, inklusive hur många det handlar om. Om man ska spekulera så kan man väl ändå anta att det här är ju ändå så att säga ny mark för svenskt vidkommande. Att man måste börja i någon ände. Skulle vi komma framåt med något eller ett par avtal med något eller några länder så är ju det en löftesrik start. Vad det sen innebär över lång tid, det tycker jag är omöjligt att uppskatta baserat på de, vad ska jag säga, frånvaron av underlag här och nu. Men det ligger naturligtvis i utredarens uppdrag att göra en sån uppskattning. Mm. Har vi några fler frågor? En uppföljande fråga på kostnadsbiten där. Alltså, tänker ni att man ska acceptera någon form av lägre standard eller så på de här anstaltsplatserna än i Sverige? Ja, alltså, hur ska jag säga? Om man tittar på svenska anstalter så är det ju delvis olika standard mellan olika anstalter också. Alltså, något slags spann måste det ju ändå vara möjligt här och utforska för utredaren. Och kostnadseffektiviteten, det där är väl en faktor även så att säga, i den delen. Men det är inte så att det uppdraget är skrivet på ett sådant sätt att nu ska utredaren ut och leta efter platser som allmänt sett har den lägre standarden vad som gäller i så att säga, svenska anstalter. Men att det ändå måste krävas ett visst handlingsutrymme för utredaren, det tror jag ändå är nödvändigt för att man ska kunna komma, alltså för att man ska kunna få den överblicken och på ett seriöst sätt också kunna pröva olika alternativ. Jag tänker också när det gäller kostnader, bara för att vad ska jag säga, komplettera den delen. En fråga är naturligtvis anstaltskostnad, och, alltså kostnad per plats eller dygnskostnad eller den typen av mått som förstås är helt relevanta. Sen är det naturligtvis också så att det finns också hela tiden alternativkostnader i ett läge där vi i praktiken har slut på platser. Så är det klart, alternativkostnaden handlar om att bygga nytt och bygga nytt fort. Och är det ens så att säga möjligt när man ställer en plats mot en annan? Vi har ju en situation där verkställigheter skjuts upp också i relativt hög grad. Och man kan nog förutsätta att det kommer vara så under en längre tid. Det är klart att det här handlar också, om man ska vara lite krass, om att kunna svara upp mot vårt grundläggande uppdrag. Att kunna erbjuda anstaltsplatser eller tillhandahålla det och kunna se till att få en verkställighet för utdömda brott.